Bravo. Det är roligt att det är en hel del kallade.
skulle ju vara kallt. Det skulle vara mulet. Inte fast jag tänkte man på det. Det skulle vara skitväder. Jag har inte ens keps. Nej, jag har en insån här. Jag måste bara lösa det. Ja! Shit! Shit! Ja, bra tack! Ja, nu tacklade du pappa. Oj! Aj! Aj, nu såg vi inte. Ja, precis.
Sänkt Hannes! Hur många förstod det där? Ja, tre stycken i alla fall. Eller två. Två. Jättefina sparkar dem. Nej, sparkar bra. Jag satt i allihopa. Snyggt, Liam! Jag har förlorat. Ja, just det. Jag har förlorat. Jag har förlorat.
uppmärksam för. Han har tid att fixa frillan innan han tacklar. Då är man bra. De har kommit långt. Ja. Det är nästa steg för våra. Finns det fyra rouge à lèvres också? Ja, han har aldrig rökt mitt hår. Han har aldrig rökt. Andreas har två smällar i huvudet. Som slutet och så sätter en jävla smäll på honom. Sen har jag den här delixen och så kombinerar olika förstärkningar. Ja, precis. Som jobbar som skit. Ja, precis. Du kan ju visa här nere hur man ska göra. Framför oss. Av med brynjan. Innan jag ramlar spyr och dör. Exakt. Thank you.
Jag kollade lite. Men det är ju inte nödvändigt alls. Jag spelade en gång med en gitarrist i jazz och han spelade en gång. Vad fan har jag gjort? Så tittade de mycket vid den här. Så det, så det är lite konstigt effekt, men det är inte komiskt, men det är någonting annat. Det är jätteroligt sånt. Det som är så fantastiskt med det är att den här kommer Axel går tar. Ja. Det känns verkligen så att jag har ju hört illa sig. Godiskiosk hemma lite grann. Vi spelar på en Porsche, vi spelar på en precis, precis. Det känns att det är kom då. Hade det tidigare modell. En skallsamt sån. Kom då. Fick de till den här? Kom den här upp. Jättefint. Precis. Har ni spelat klart eller har ni en match till? Men vi ska bada nu. Okay. Det är det viktiga. Du också? Jag glömde handduken. Jag har inte duschat än. Jag ska inte duscha än. På Walesan lite. Ja, absolut. Come on, Wales. Thank you.
That's right. Bra, de kunde spela 15 i alla fall. Ja, det är ju inte så. Tänk så. Synd att de förrådde första matchen. Ja, final imorgon mot samma. Röda bollen! Ja. Det är 22. Le ballon est rentré par l'hiver. Ouais, c'est pour ça que c'est bizarre. Après, il tape le ballon, mais il est contre à l'extérieur, ouais, ouais. Donc il re-rentre dedans. Et donc là, il fait le ballon. Bien, bonne défense. Ha ha ha.